descends. Ah, là, là. Skön behandling. Blir håret fint nu? Oj, när man får så där då blir det extra fint hår. Är det så? Ja. Ja. Det är jättefint. Åh, oh, vad bra. Vad skönt. Jättefint. Åh, oh, vad bra. Vill du kolla? Ska jag göra en bild då? Ja, vi kan göra bild sen och titta. Absolut. Okay. Jag vill ha något hårspänne. Ja! Hårspänne ska vi ha. Vad ska vi vill då? Du ha läppstift? Nej, det vill jag inte ha i håret. Vilket hårspänne vill du ha, Mar? Ja! Sätt den. Den ska vi sätta. Den blir bra. Vill du ha ett... Den, en unicorn hårspänne då? Titta, oh! Vill du ha den här då? Jag tror vi tar bort den, kanske gör illa mitt hår annars. Oj, oj, vad det blåser ute, hör du? Oj, ska jag få ett annat spänne också nu? Mm. Oj, vad blev det för något spänne? Vad är det? Jag ser inte. Unicorn, vill du ha glitter? Jag ser inte vad det är för spänne. Här är glitter. Blev det ett glitterspänne nu? Ja, vad fint. Vill du ha det på andra? Ja. Vi tar det på den andra. Aha, ska vi ha det på andra sidan? Ja, det blir bra. Like. Ja. Jag väntar. Skubbar. Ja. Sådär. Oj, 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 vilken tjus. Jag vet inte vad det är för något. Ah, lipsyl. Mm-hmm. Jag tror det är bra så här faktiskt. Jag har inte slickat eller köpt den. Nej. Okej, men jag är nöjd. Jag tycker att det här blev jättebra. Perfekt. Nu har jag varit hos... Nu har jag varit hos Tyra i frisören här och fått en fin, lite fina grejer. Och får jag visa ett armband här också, till armband. Det var lite stort. Ja, härligt med helg och busa lite runt lite här. Och ja, nu får jag lite mera massage här. Åh, det är så skönt. För varje gång hon drar med borsten så hamnar den på ryggen.